Hej, Magnus här. Håller du på med en större SAP-utrullning? Och har du förväntningar på dig att leverera mer funktionalitet och oftare? Min erfarenhet är att test- och kvalitetssäkring ofta blir en flaskhals. Lösningen på detta är utökad testautomation, vilket vi är experter på. Och du har också tänkt på att det kan finnas en idé att anlita en oberoende testpartner.